Där nere där han går med hunden kommer upp. Okej. Ja, det här det var en rekonstruktion. Men händelsen är helt riktigt återgiven. Ingenting är annorlunda än det som verkligen inträffade på Almö den 29 februari 1984 klockan 1 på natten. Men vad var det då som egentligen hände? Vem var den där grodmannen? Vad gjorde han där på ön mitt i natten? Ja, de exakt sanna svaren på de här frågorna, de får vi väl aldrig. Men det kan ha varit ett besök av rekognoserande sabotageförband. Därför att man vet med säkerhet att främmande makt bedriver den här typen av verksamhet i vårt land. Jag heter Ingmar Ahlberg och jag har fått i uppdrag att med den här filmen informera om den här typen av fientlig verksamhet i vårt land. Och vi ska börja med att ta reda på lite mer av de som verkligen kan det här. Ja, just det. Både hunden och hundföraren mådde bra igen efter några timmar. Ja, Håkan Svedin, jag sitter här och studerar den här publikationen som alltså är ditt verk. Den handlar ju om sabotageförband. Hur ser du på de här problemen? Ja, för det första vill jag väl säga att det inte är enbart mitt verk. Vi har varit ett team som har jobbat fram ProvSabF, som den heter. Vi bedömer att stormakten kommer att utnyttja sabotageförband före och anslutning till ett krigsutbrott. Och syftet med en sådan insats det är att störa vår politiska och militära ledning, att försvåra och fördröja vår mobilisering och att skapa kaos i största allmänhet i samhället. Vet man alltså säkert att stormakterna har såna här diversions- eller sabotageförband? Ja. Vad är det som är speciellt med dem? Ja, de är välutbildade och de är övade för sina specifika uppgifter. Talar de svenska till exempel? Ja, man kan nog bedöma att någon eller ett par i gruppen behärskar vårt språk. Vad är det mer som är specifikt? Ja, vissa grupper är då specialiserade på att spränga och förstöra viktiga anläggningar. Andra grupper är specialiserade på att kidnappa och likvidera viktig personal. Stridstekniken för de här grupperna kan variera. Vi kan räkna med vanliga konventionella eldöverfall eller sabotage av olika slag eller mord på viktiga politiska företrädare. Jag tycker vi fortsätter in hos mig. Jag är upptagen en halvtimme framåt nu. Det är bra, då vet jag det. Har man idag någon aning om vem eller vad som är deras mål? Ja, det kan vara våra ledningssystem, våra kommunikationer, vårt flyg och våra ubåtar. Och givetvis också den personal som betjänar de här systemen. Vad kan vi sätta emot de här mord- och sabotageexperterna? Har de fått planlägga i lugn och ro? Har de lyckats att innästla i vårt land utan att vi har upptäckt dem? Och det tror jag är väldigt besvärligt för dem. Så är det givetvis svårt att stoppa dem. Men det här kräver ju att de har planlagt och förberett noggrant i fred. Och det är vad som pågår nu. Du påstår alltså att det här det är ett krig, om uttrycket tillåts, som pågår redan idag, just nu? Ja, det finns många exempel på det. Och polisen och övriga delar av totalförsvaret kan nog också ge exempel på sådan verksamhet. Det här är ju inte enbart en militär angelägenhet i fredstid. Hej. Ja du, den 8 juni 1986, då var det inte så här lugnt och stilla här. Nej, då hade vi fullt pådrag. Vi hade indikationer på främmande undervattensverksamhet här i området.
Vad var det som hände då? Det var så här att nästan hela området blev utan teleförbindelse. Varför det då? Vad var det som hade hänt? Ja, det var någon som hade gjort inbrott i förstärkardelen. Ja, det var avbrott här. Och det måste ha varit sabotage. Jag menar, det här är ingenting som kan ha hänt av sig själv. Nej, den var ju avklippt. Det här kan ju vara en förberedelse för kommande sabotageverksamhet. Och det visar ju också att de har en viss kännedom om våra teleförbindelser. Ja, den som gjorde det här måste ha känt till att om man klippte av just den kabeln så blev hela det här området utan samband. Men då är frågan, hur kunde de veta det? Är inte sånt hemligt? Ja, hemligt och hemligt, det vet jag inte exakt. Men det är inte bra att det är så öppet heller, va? Men att de kände till det, den saken är ju säker. Har det hänt något mer sånt här som du känner till? Inte just något sånt här. Det har varit en del inbrott och såna här grejer. Men de har aldrig gjort någonting och aldrig tagit någonting heller. Så det har inte varit så mycket att snacka om. I det här området? Ja. Det här är väl ett väldigt känsligt område ur marins synvinkel? Ja, det kan man lugnt säga. Vad säger du om det här då? Ja, jag tycker det är en smula egendomligt alltså, för att inte säga lite kusligt det här. Det är naturligtvis väldigt lätt för den som vill skaffa sig informationen att få det genom handlingar som inte av praktiska skäl kan hållas hemliga. Det gäller till exempel kartor som man behöver för att arbeta ute i fält, reparationsarbeten till exempel. Och därför är det väldigt viktigt, och det gäller oss alla i Sverige, att vi ökar vårt säkerhetsmedvetande. Bland annat sådana här saker som inbrotten vi talade om tidigare idag. Då man har ett inbrott som i för sig kan verka harmlöst. Ingenting tycks vara stulet och ingenting tycks vara skadat. Men det kan också utgöra förberedelser till någonting annat. Och därför är det viktigt då att säkerhetsavdelningen får ta del av en rapport från något sånt för att se om det finns någon mönster i händelserna. Vet du med säkerhet att främmande makt, som det heter, är intresserad av till exempel Televerket? Ja, det kan jag säga. Vi har klara indikationer på det. Bland annat kan man se det då vissa tjänster utlyses. Att sådana som söker tjänsterna kan vara sådana som har en ren underrättelsebakgrund från annat håll. Från vilka länder kommer de här personerna? Ja, det spelar i och för sig ingen roll. Men vi vet att det är många verk som har funktioner inom totalförsvaret som har varit utsatta för samma saker. Uppgifterna är kusligt samstämmiga. Någonting pågår sedan en tid tillbaka i vårt land. Någon gör sig stor möda att samla in uppgifter om oss. Uppgifter som förmodligen bara är av intresse för den som har onda avsikter. Hur ser Vattenfall, som ju har huvudansvaret för vår energiförsörjning, på det här problemet? Problemen inom kraftindustrin är väl i stort de samma som inom till exempel Statens järnvägar och Televerket. Den här verksamheten är svår att dölja. Vi lever i ett öppet samhälle. Och det ska ju vara väldigt tacksamma för, men en hel del av den information som sprids idag är enligt min uppfattning fullständigt onödig. Utom för det fåtal som behöver den för sitt jobb. Och när sån information blir allmän så kan den vara till nytta för till exempel sabotageplanering. Vad är det för information du tänker på? Ja, till exempel broschyrer som på ett väldigt detaljerat sätt beskriver våra anläggningar och system. Annonser som beskriver komponenter som vi har i våra anläggningar och där man talar om var anläggningarna finns och vad de försörjer. Tekniska utredningar som man ger för stor spridning. Enskilda medarbetare som uttalar sig som kanske vill briljera med hur duktiga vi är i all välmening, men skadan redan var skett. Så det finns alltså fortfarande en viss aningslöshet i vårt samhälle trots allt det som har hänt under de senaste åren? Ja, man blir ju inte utskattad längre när man kommer att tala om divisionsförband och sabotageplanering. Men om man blir tagen riktigt på allvar, det vet jag faktiskt inte. De tränar sin närstrid på liv och död med livstidsdömda fångar som motståndare. Så sägs det, vi har inga bevis. Men oavsett hur det förhåller sig med det så är utbildningen av de här elitgrupperna oerhört hård och absolut inte riskfri för deltagarna.
Även bland de här handplockade soldaterna är det många som inte klarar av den extrema fysiska och psykiska pressen. Syftet med träningen är att skapa fullkomligt lojala och pålitliga redskap som inte tvekar att utföra de uppgifter de kan ställas inför då de sänds på uppdrag i något land som sabotörer och mördare. Att snabbt och överraskande oskadliggöra en motståndare med bara händerna eller att tvinga fram information med utstuderade tortyrmetoder är uppgifter som medlemmarna i de här grupperna ska kunna klara av. Beväpningen varierar naturligtvis beroende på uppdragens karaktär. Här finns allt ifrån raffinerade agentvapen till synbarligen harmlösa hushållsredskap. I deras tränade händer blir de utmärkta verktyg som snabbt får den starkaste att tala eller att tystna för alltid. Mycket om de här grupperna är oklart. Sekretessen kring deras verksamhet är tät. Vi vet inte exakt var de finns. Vi vet bara att de finns. Ja, det vi har sett här, det var några avsnitt ur filmer som visar en del av utbildningen av utländska sabotageförband. Och det är ingenting som man sover gott av att se precis. Men jag har också varit ute för att se efter hur det står till med den svenska vaksamheten. Och det blir man inte lugnare av heller. Jag har kommissarie KG Berglund här. Och vi ska ta och titta på några filmer. Och det ska bli intressant att höra vad du har att säga om det här. Den första filmen, den spelar vi in i samband med invigningen av en kraftanläggning i övre Norrland. Och den var helt öppen förstås, både för press och för allmänhet. Men visst har det kostat på. Både ekonomiskt och med tanke på de driftstörningar som trots allt drabbat en del av våra viktigaste kunder. Men nu står vi här idag i alla fall inför fullbordandet av norra Europas modernaste anläggning i sitt slag. Härifrån förser vi såväl som med el. Men inte nog med det. Skulle en driftstörning inträffa till exempel i Motjärn eller Matfors så kan vi snabbt starta upp ett separat nät med produktionen från eller och på så sätt kan vi alltså trygga industrierna i dessa viktiga områden. Och även en del viktiga anläggningar för totalförsvaret. Men jag ska väl inte orda mer nu utan jag önskar er än en gång hjärtligt välkomna. Det här var en verkligt fin information till främmande makters underrättelsetjänst. Mm. Nästa film vi ska titta på, den krävde faktiskt lite mer förberedelser. Men ändå inte så mycket därför att det mesta gick med det här presskortet som nyckel. Det här och tillsammans 4 telefonsamtal som inte motringdes. Det förde mig och teamet ner i någonting som är så känsligt att vi inte ens kommer att säga var vi är någonstans. Och om kvaliteten inte är den allra bästa så beror det faktiskt på att vi inte kunde göra något större nummer av vårt filmande den här gången. Jag är tecken. Jag tror aldrig att han kommer greja eller... Ja, banne, men han ger tecken alltså. Okej, då sticker jag ut. Kom då, lite försiktigt. Kan du till exempel hitta vattenledningen till Lidingövägen i det här virvaret? Jo, det är väl inga problem. Vi har ju kartan här. Det är ju bara
Lidingvägen, säger du. Är den här? Här har vi. Ja, just det. Det är flera mil rör alltså. Jo då. Nej, det är ju inte bara rör, det är ju el och tele och allt möjligt. Jag fattar inte hur du kan hitta, det måste vara enorma avstånd. Jo då, men vi har ju kartan här, så har vi den här märkningen, den passar ju, har ju sin motsvarighet. Just det. Vad körde ni ner, sa du? Norrmalmstorg. Ja, just det måste ni ha gjort kanske. Mm. För att nu är vi här under och då måste ni ha kommit den vägen därifrån till dit. Mm, just det. Mm. Och det är den här ledningen alltså som går bort till Lidingövägen, va? Så det är det, har det. Var kom ni ifrån, sa du? Ja, tack, det räcker så. Ja, vad den här förmannen gör i den här filmen, det är ju att han snällt talar om exakt hur ledningarna till bland annat en militäranläggning går. Vad ser ni inom polisen som allvarligast när det gäller sabotageförband? Därför att så vitt jag vet så är ju det här en polisiär angelägenhet i fredstid. Ja, det är helt klart att det är polisens uppgift att upprätthålla allmän ordning och säkerhet. Och det vi har sett här visar baksidan på den svenska öppenheten. Och det är allvarligt med tanke på senaste tidens terrorism och grova våldshandlingar som också nu har kommit till vårt land. Men vad ska vi göra då? Vad ska vi göra för att skydda oss? Både myndigheternas anställda och den stora detektiven allmänheten måste bli mycket mer observanta på misstänkta företeelser och anmäla dem till den lokala polisen som i sin tur har anmälningsskyldighet till säkerhetspolisen och militären. Samtidigt som kommissarie KG Berglund och jag satt och talade så for ett militärt förråd i Järna i luften. Jag tror inte att det är sabotage. I och med att det inte hänger ihop i någon större omfattning med någonting annat. Det var ju en enskild händelse som inträffade här, utan snarare är det någon som sagt någon vettvilling som är ute och kanske har fått bryta sig in eller ser bara ut för att förstöra. Viktig information som man skulle kunna få fram från det här, det är ju att se hur lång tid tar det för personal att komma hit ner. Vilken personal plockar man ut? Hur mycket personal tar man hit ner? Vilka resurser satsar man? Hur fungerar samverkan mellan militär och polis? Ja, det finns naturligtvis flera teorier. Jag tror det är för tidigt att idag säga vad det är. Det kan vara ifrån det enklaste inbrottet tills att någon har tagit sig in för att ta något material och sen för att undanröja bevisningen. Det är rent teoretiskt. Ja, den här gången så var det frågan om ett vanligt kriminellt illdåd. Och även ifall all brottslighet är trist så är det alltid skönt när en gåta får sin lösning. Men så är det ju inte alltid. Ibland så vill ju frågetecknen inte låta sig rätas ut. Och misstanken om fientlig verksamhet känns stark och befogad. Vi har tittat på några sådana händelser som tyvärr inte alls är unika. Ja, först så reagerade jag inte alls, utan ja, det var inget konstigt med det att de sålde potatis. Nej, jag tänkte inte på någonting jag heller. Men sen så förstod jag ju att de visste vad Mats jobbade med. Det märktes på sättet de frågade. Du är pilot, är det så? Sen fick jag höra att andra har varit med om liknande grej. Så jag började undersöka saken och upptäckte att vi var de enda i hela det här området så som hade fått besök. Nej, det var en till. Anja, Rogers mamma. När hon och vi var de enda i det här området. Är hon också anställd inom flygvapnet? Nej, hon jobbar vid SJ. Kom ni fram till vad syftet med det här skulle ha varit då? Ja, syftet var väl att likvidera mig i händelse av alla. Ja, så uppfattar vi det i alla fall. Det var i höstas. Alldeles efter älgjakten. Jag var tidigt uppe så såg jag den där
stora lastbilen vid vägen där. Ja. Sen när jag kom förbi med bilen så stod den kvar. Jag hade dragkärran bakom bilen för jag skulle hämta en älg hos Hedéns. Då stod den där och tryckte vid lastbilen. Så jag stannade och frågade om det var något fel. Jag ruskade han bara på skallen. Sa han någonting på något språk som jag inte förstod vad det var. Och då såg jag att det inte var någon svensk lastbil. Jaså, var kom den ifrån då? Det vet jag inte. Det var en sån konstig skylt på den. Men jag förstod att han inte pratade svenska heller. Då blev han irriterad och slog åt mig och ge mig väg. Då fick jag se en till som stod borta vid masten. Jag tänkte ju inte på det där utan jag skulle köra ju vägen. Men jag tog väl en lite för sned sväng så jag klämde till den med kärran emot lastbilen. Då kunde han svenska. Då skrek han, fan kör du? Du kör ju på mig, skrek han. Stanna! Då stannade jag och så mixade jag lite med bilen och så backade jag så han blev fri. Och då kom kompisen springande och så sa de någonting på sitt språk och så gav de sig iväg. Tänkte inte något vidare på det där sen. Inte förrän jag talade med en i laget som var polis och då sa han att det kunde ju mycket väl vara de här och rekognosera. Ja, de får gärna komma för mig. Jag är inte rädd. Jag har ju min 12 och 30-06 så ska väl bita på dem också eller vad tror du? Ja, det här är naturligtvis inte något förstahandsmål för ett sabotageförband. Även om en del livsmedelsindustrier naturligtvis kan vara intressant för dem att sabotera i ett mer långsiktigt perspektiv. Men det är inte därför vi är här. Vi är på väg till en flygflottilj där vi ska tala lite med en överstelöjtnant. Den här flygflottiljen, den är väldigt viktig för vårt försvar. Framförallt vid ett överraskande anfall. Och jag ska pröva om vi kan ta oss in där bland Viggar och robotar. Bara genom att låna en brödbil. Så ja, då kör du lugnt och stadigt framåt grindarna här. Vad var det jag sa? Den öppnar. Då är det bara att välja bland spjutspetsarna i vårt försvar. Han säger som en liten jaktvigg kanske. Ja? Eller en helikopter. Ja, ja. Nu är vi här i alla fall. Ja, överstelöjtnant Egon Regefalk. Du ansvarar ju inte bara för dyr materiel utan också över personal som inte är så lätt att byta ut. Vad tror du om kartläggningen av viss personal? Ja, den är ju en realitet. Och syftet med den, det känner vi också. Vad gör ni inom flyget för att möta det här hotet? Vi gör en hel del. Detaljerna går jag inte in på. Men att se över rutiner, att se över bestämmelser, att utbilda om hotet är verksamt mot hotet. Och det du har läst om de här elitförbanden, det ska du komma ihåg att de består ju av människor av kött och blod. De är inga fantomer. Vad anser du om att vi kunde ta oss in så här enkelt med en brödbil? Så där får det naturligtvis inte gå till. Men det händer tyvärr. Och våra värnpliktiga pojkar i vakten, de vill vara duktiga och effektiva och inte utgöra proppar i systemet. Och sen är det klart att slentrian kan man inte bortse ifrån. Men jag tror
att vi befäl också har en del i detta. Alltså, hur då menar du? Ja, det är inte alltid den värnpliktige som stoppar ett jäktat befäl får beröm. Och har han fått sig en ordentlig skrapa, då tänker han sig nog för mer än en gång innan han gör om det. Ja, då så. Tack så bra. Tack. Och som du förstår så är vi ju inte helt tagna på sängen. Nästa gång du kommer hit, då kommer du inte in om du så är inbakad i en limpa. Ska du veta. Hej med dig. Tack så bra, hej. Alla dessa mystiska röster i etern. Har du bara en bra kortvågsradio så kan du höra dem själv. Varje dag så finns de där, rabblande sina obegripliga sifferkoder. Kanske helt oskyldigt. Men kanske också uppmaningar till medarbetare i främmande land att utföra vissa skrämmande handlingar. Vem vet? Jag vet i alla fall att jag, efter den senaste tidens händelser, kommer att reagera helt annorlunda ifall ljuset plötsligt slocknar eller vattnet börjar smaka diesel. Jag vet att jag osökt kommer att tänka, är det startskottet? Är det så det börjar? Och några frågor återkommer ständigt. Hur långt gångna är förberedelserna att ta över vårt land? Hur stor är vår förmåga att slå tillbaka? Hur sårbart är Sverige? Jag har gjort ett litet tankeexperiment. Vi ska ta och titta på det. Den epidemiska maginfluensan som sedan i måndags grasserar i Stockholm, Göteborg och Malmö visar inga tecken på att avta. Sjukdomsförloppet är våldsamt men kort och enligt SBL kan sjukdomen vara livshotande för spädbarn och personer med starkt nedsatt motståndskraft. Telefontrafiken från och till Sydsverige drabbades för tredje dygnet i rad av kraftiga störningar. Orsaken till avbrotten är ännu okänd. För en del är det fortfarande natt, för andra är det tidig morgon. Men vattnet som rusar fram i det gigantiska rörsystemet här under mig, det bär på en obehaglig överraskning för den som dricker av det. Visst syntes planet en stund på radarn, men det var så långt utanför vårt territorium att ingen fäste någon större uppmärksamhet vid det. Och nu så har det vikit av igen. Sånt här det händer dagligen. Under gynnsamma förhållanden så kan en skicklig fallskärmshoppare navigera sig fram till en plats flera mil från uthoppspositionen. Det är fortfarande tidig morgon. Klockan är nu 05.00. Thank you.
kylan. Här är det varmt och gott. Hoppas att ni också har det så. Mer musik ska det bli. It's all out of love. Jag åker till transmotorstationen. Automatlarm? Ja. Nej, inte nu igen. Det är ju tionde gången den här månaden. Tar du den jag skriver färdigt den sen? Harry, kan inte du snacka med dem att de fixar det? Jo. Ja. Den svåra epidemiska maginfluensan sprider sig nu till allt fler städer i landet. Enligt doktor Hannes Böck vid SBL har ett virus som kan vara orsaken spårats till vattenledningssystemen i Stockholm och Göteborg. Sport. I en match i bandyns division 2 förlorade Krypsjö oväntat på hemmaplan mot Mårbacka med 0-7. Torskarna är dit ordentligt. Ja, det var de tidiga nyheterna från 0-7. Ja, på hemmaplan. 0-7. Va? Hemma, 0-7. Ah, ja. Vi har det i turen. Vi bryter morgonmusiken för en extra sändning från Ekoredaktionen. SA70 från 702 kom. SA70 här kom. Ja, vi är framme vid transformatorstationen nu och går in. Det verkar lugnt så här utifrån. Klart slut. Ser du? Lugnt och stilla. Nu tar vi isen. Thank you.
Ställ dig på stolen. Axel, skaffa en taxi istället. Så åker vi till sjukhuset. Fungerar det så att säga? Nej, men det fungerar ju ingenstans. Nu är det ingen hemlighet längre. Nu är det öppen fientlighet. Hela samhället har inte kollapsat. Men på sina håll saknar man både drickbart vatten, el, telefon och radio. Men viljan att försvara landet, den finns där. Och en del tåg går fortfarande. Min bil startar, Rikke. Och jag är ny här. Jag tänkte, ska du in till stan? Ja, jag ska in till stan. Jag kan åka med. Ja visst, hoppa in du bara. Ja, egentligen så skulle vi kunna åka därför att det här är ett diesellok så det behöver ingen ström. Men det är någonting som har hänt med ett stort ställverk. Så det är ingen som vet exakt när vi kommer iväg igen. Det här blir ju väldigt problematiskt då med alla de här människorna. Kan man inte nå någon form av kontakt som kan tala om det? Det går inte igenom form av problem. Så vi blir stående här helt enkelt. Väldigt mörk bild som du beskriver. Så illa är det nog inte i verkligheten, utan det finns en hel del motåtgärder som vi kan vidta. Ursäkta mig. Ja? Det är vakten. Okej, då bryter vi här. Ja, det är Håkan Svedin. Har du den där filmaren Ahlberg kvar hos dig? Ja, han är här. Kan du se till att han stannar kvar en stund till? Ja, visst. Nej, du, jag blir nog kvar en bra stund till. Vi har fortfarande mycket kvar att prata om, du och jag. Men jag tänkte ta och chilla på WC. Var det här ute till... Ja, precis ut till vänster. Du kan inte missa. Tack så mycket. Var är han någonstans? Ja, han är på toaletten. Kör igång kameran. Ja, de ringde från SÄK. Hans identitet stämmer inte.
fan säger ni? Han är här utanför precis. Ja? Stopp alla utpasserande. Du kan väl ta och kolla trapphuset. Vad har ni för bil? Ja, jag har en Volvo, en Toyota, sån där skåpbil. Ja, vad är det för registreringsnummer? Snälla, jag har inte en aning om. Nu räcker det med filmandet, va? Kan jag få legitimationerna? Men du har ju brickorna här. Kan jag få brickorna och legitimationerna, tack. Men läget såg du ju idag på morgonen när vi kom. Du, nu är det så att det är personalia som inte stämmer på en av er. Mm. Så kan jag få legitimationen och brickorna? Ja, vi har visat lägg i och för sig, va? Vi har hållit på att filma till 4 veckor nu och visat lägg. Jo, jag vet det, men jag vill inte diskutera det just nu. Kan jag få legitimationerna och brickorna, tack? Okej. Här har du lägget och här har du brickan. Jag ringer till polisen. 0 9 9 10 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